Mitt navn er Tonje Olsrud, og det er en stor glede å kunne ønske velkommen til, på vegne av Fritt Ord, til dette foredraget. Dette er da andre... det var litt høy. Andre arrangement i serien om... Takk. Svensken, dansken og nordmannen. Tre foredrag om skandinaviske offentligheter. Fritt Ord har gjennom en årrekke støttet mange prosjekter som har tatt for seg skandinavisk og nordisk samarbeid. Fra sakprosabøker om landenes felles historie, til konferanser og seminarer arrangert av organisasjoner som for eksempel Voksenåsen Kultursenter og Foreningen Norden. Før sommerferien ble det avholdt en paneldebatt i disse lokalene, utløst av Karl-Ove Knausgårds kronikk om svensk konsensuskultur. I den anledningen så fikk vi inn en svensk, en dansk og en nordmann til å reflektere litt rundt de ulike debattklimaene i sine respektive hjemland. Med denne debatten så kommer vi et stykke på vei i å sette oss inn i de likhetene og forskjellene som preger de tre nabolandene. Dessverre så er det fortsatt en stor mangel her hjemme på kunnskap om både forhold og debatter som foregår i Sverige og i København. Nei, i Stockholm og i København. Det er en ganske liten grad av gjensidig rapportering på tvers av landegrensene, og vi har ofte litt dårlig innsikt i nabolandenes offentligheter. Med dette som bakteppe så har Fritt Ord invitert tre framstående eksperter på henholdsvis kultur, politikk og næringsliv til å levere oppdaterte perspektiver på de skandinaviske landene. Forrige uke så hadde vi besøk av Bjørn Bredal, tidligere kulturredaktør i Politikken og nåværende rektor på Borup Kulturhøgskole. Han presenterte gode argumenter for hvorfor det danske debattklimaet er slik det er nå, og presenterte også noen tanker om hvordan det kan muligens utvikle seg videre. Det foredraget ligger tilgjengelig på Fritt Ord sine hjemmesider for alle interesserte. Og i dag så er vi så heldige at vi har fått Göran Persson til å snakke for oss om svensk og om skandinavisk politikk. Men kveldens ordstyrer, forfatter og nordenjournalist Odd Inge Skjevesland skal få lov til å introdusere han. Og da gjenstår det bare for meg å ønske dere alle en fin kveld og et hyggelig foredrag. Takk. Ja, da kveldens foredragsholder var lokalpolitiker, så ga han seg selv gjerne et tema i bilen fram og tilbake mellom jobben og hjemme. Og han gestikulerte, ifølge hans egne memoarer, så mye som trafikken tillot det. Og de retoriske øvelsene var gunstige for hans politiske løpebane. Han ble utdanningsminister, han ble finansminister, og i 1996 statsminister. Noe han ikke sluttet med før det var gått over 10,5 år. Han har sittet lenger sammenhengende som statsminister i Sverige enn noen norsk statsminister i Norge noen gang har gjort. Einar Gerhardsen slår ham sammenlagt, men det gjør for eksempel ikke Gro Harlem Brundtland. Etter at han forlot politikken, så har han vært knyttet til det nordiske kommunikasjonsbyrået JKL. Han er styreproff og bonde med mange kyr på båsen, og en etterspurt foredragsholder over hele verden. I kveld er han her hos institusjonen Fritt Ord for å gi en diagnose. Det må jo en doktor, han er jo æresdoktor, så det må han kunne gi en diagnose om den turbulente hverdagen i svensk politikk, og dele med oss kanskje litt hva han ser i glasskula. Så mine damer og herrer, ta vel imot Göran, the one and only person. God afton och tack för möjligheten att resonera med er om politik i Sverige och Europa. Det är sant som sades, jag har lämnat politiken. Men jag skulle ljuga om jag sa att jag inte saknar den väldigt mycket. Jag saknar den varje dag, men jag vill inte ha den tillbaka. Uppgiften, uppdraget. Det var ett hårt liv, ett slitsamt liv. Kanske arbetar jag längre dagar nu,
men bara med sånt som jag tycker är trevligt och sånt som är inspirerande och som jag har valt själv. Och jag tillämpar den gamla idén som Karl Marx en gång i tiden gav uttryck för. Nämligen att halva din arbetstid ska vara intellektuell verksamhet och den andra halvan ska vara praktisk. Och jag driver alltså på riktigt ett jordbruk, ett gårdsbruk, 10 mil utanför Stockholm. Där jag på fredag ska få mitt nya fjös, min nya laggård, inspekterat av statens myndigheter. Säger de ja, så betalar EU 40% av byggkostnaden. Sånt är livet för en bonde inom Europeiska unionen. Det är inte lätt, men det är ett gott liv. Jag talar. Det har jag alltid gjort. Jag har stimulerats av att möta människor. Och att också försöka att förklara komplicerade sammanhang. Jag brukar säga att jag utvecklade under min tid som statsminister det mesta av den svenska politiken direkt i talarstolen. Det är svårt att be opinionsinstitut mäta hur människor uppfattar politiska förslag. Man kan aldrig riktigt lita på det där. Jag hade metoden att jag talade om det. Talade direkt till människor. Såg på hur de reagerade och kunde känna att det där fungerar. Så ska jag inte uttrycka mig eller så ska jag uttrycka mig. Och så mejslades en politik fram. Tusentals anföranden i den folkbildningstradition som jag själv är fostrad. Där talet och mötet och frågestunden är en sammanhållen process för intellektuell utveckling, inte minst hos den som talar. Det är viktigt att förstå. Många gånger har jag inte riktigt begripit saker och ting förrän jag har tvingats förklara det för andra. Och ibland är det så att när man ska lyssna till andras förklaringar så blir det onödigt komplicerat. Jag har lärt mig nationalekonomi den hårda vägen och förstått att det inte är så komplicerat. Jag har lärt mig jordbruk och miljöpolitik den hårda vägen och förstått hur ohyggligt komplicerat det är. Så där håller jag på. Så där går jag runt i min egen tankevärld. Ikväll ska jag alltså tala om svensk och europeisk politik, för det måste bli också europeisk politik om man pratar om svensk. Därför att det är så ohyggligt integrerat. Och den stora frågan just nu i Sverige och i Europa är ju flyktingkatastrofen. Och i Sverige är det särskilt allvarligt därför att vi har haft en politik i Europa som har varit mest generös och öppen. Mest baserat på värderingar om alla människors lika rätt och lika värde. Där asylrätten har stått i centrum. Det där i kombination med att vi har haft en relativt öppen gräns har gjort att vi successivt har fått växande skaror av människor som söker sig till Sverige. Så till den milda grad just nu att vi inte klarar att ta emot. Jag tror att förra veckan kom det 10 000 asylsökande till Sverige. Om det är årstakt så blir det 500 000. Och det är naturligtvis inte årstakt, men det beskriver hur pass omfattande detta är. Det i sin tur speglar två omständigheter, eller tre omständigheter. Först, det går snabbt att röra sig fysiskt över jordklotet. Det går att ta sig fram på de mest underliga vägar. Och människor har till sin hjälp avancerad kommunikationsutrustning och orienteringsstöd för att komma fram.
Jag har till och med sett att man cyklar över den norska gränsen uppe vid Barentshavsregionen. Vem trodde att det var möjligt överhuvudtaget för 10 år sedan, den typen av flyktinguttryck? Människor rör sig, och rör sig allt friare. Nationsgränserna ifrågasätts, det är det första. Det andra är, det är krig och elände. Inte bara i Syrien, som ju har varit så att säga, det som har utlöst den senaste stora flyktingvågen. Vi har stora grupper just nu som kommer till Sverige, som kommer ifrån Afghanistan. Eller rättare sagt, afghaner som kommer ifrån Iran, som är utslängda därifrån. Och så söker man sig till Sverige. Inte sällan unga pojkar som är under 18 år. Tar sig hela vägen, kommer fram, tas emot. Sen kommer ofta också deras familjer så småningom i en anhöriginvandring. Det är det andra, kriget och eländet. Det tredje som gör att det här just nu är akut är att Europaunionens solidaritet har brutit ihop. Det är egentligen bara ett par stater i EU som tar sin del av ansvaret. Och när det är känt så söker sig strömmarna dit. Det är Sverige, det är Tyskland, det är Österrike. De andra länderna tar väldigt lite i form av en generös flyktingmottagning. Det där är inte hållbart. Och när Sverige nu har stängt gränsen och har krav på att var och en som kommer ska kunna legitimera sig, visa sin identitet, så kommer det naturligtvis att trycka frågan delvis bort från Sverige, in i Danmark, kanske i Tyskland. Jag skulle gissa, det är min bedömning, att den situation vi nu ser i Europa, den kommer att sluta med att stat efter stat stänger sin inre gräns. Därför att det går inte att ha öppna inre gränser i ett läge då den yttre gränsen inte hålls. EUs yttre gräns är någonting som passeras väldigt enkelt och av hundratusentals miljoner människor. Och om då de inre gränserna i vissa länder är öppna så är det där som flyktingströmmarna hamnar. Jag tror ni får en debatt nu i Europa omkring hur vi ska hantera den yttre gränsen. Det är en väldigt svår debatt och kan bli smärtsam. Kommer att vara många som kommer att få se hemska scener där människor avvisas från Europa som kanske rent av behöver ha sitt skydd, sin asyl. Asylrättens värde och okränkbarhet kan mycket väl komma att sättas i fråga. Inte i form av ett teoretiskt politiskt ställningstagande, utan i praktiskt agerande av Europas stater. Sverige har tillhört de som har försvarat asylrätten längst och mest intensivt. Och kommer så att fortsätta att göra. Men vi hamnar i Sverige i ett läge då grupperna blir så stora så att vi inte klarar ett mottagande. Det här är ett oerhört svårt politiskt läge. Och tittar man på svensk inrikespolitik i det här perspektivet så är det partipolitiska fältet splittrat. De flesta partier är för en generös, solidarisk flyktingmottagning. Men samtidigt också inser man att det kan inte gå hur långt som helst. Någonstans klarar vi inte av att hantera generositeten. Som enskilt land, såvida inte andra också tar sin del av ansvaret. Socialdemokratin, den svenska högern, Moderata samlingspartiet, de svenska liberalerna, de finns säkert i den positionen. Kanske också de svenska kristdemokraterna. Den svenska Centerpartiet har en annan uppfattning. De tycker att det ska vara öppet. De har en väldigt liberal linje. Libertariansk snarast. Öppet, och sen får de som kommer hit klara sig så att säga, på egen försörjning.
Det där är att gå väldigt långt. Och det är att bryta upp många av de gamla strukturer vi har i det svenska samhället. Det är inte praktisk politik. Men där finns de i sin position. De tillhör ju i Sverige, ska vi säga, det borgerliga blocket. På den andra sidan, vänsterblocket i svensk politik, finns ju Vänsterpartiet, de gamla kommunisterna. Och där finns också Miljöpartiet, de gröna. Miljöpartiet, de gröna ligger väldigt nära Centerpartiet i principiell uppfattning. Där finns också av och till Vänsterpartiet. Men den stora gruppen partier som säkert konstituerar, ska vi säga, 60-70% av valmanskåren tycker att nu börjar det på att gå för långt. Nu måste detta hanteras. Vi klarar inte mer än så här. Saken blir inte enklare av att vi i Sverige också då har ett parti som kallas för Sverigedemokraterna. Och som är långt ut på högerkanten. Och som kräver totalstopp för invandringen. Har gjort länge. Och det görs på grundval av kulturella, etniska grunder. Att man säger att det passar inte in i det svenska samhället. De är i en position för sig själva. Och är inte möjliga för något av de stora svenska partierna att ha ett samarbete med. Och det där har ju skapat en situation i Sverige. Där vi just nu har en regering som har stöd av ungefär 40% av ledamöterna i riksdagen. Och en opposition som är på knappt 40% av ledamöterna i riksdagen. Och så ett parti på 15-16% däremellan inne i riksdagen som är ett parti som varken höger eller vänster samarbetar med. Så när vi upplever den här väldigt påfrestande situationen med krav på politiskt handlag och politisk handlingskraft så är den svenska regeringsmakten mer trängd än någonsin. Vi får gå tillbaka till 30-talet för att hitta parlamentariskt svagare regeringar. Det är en väldigt dramatisk situation på så sätt. Vad som kommer ur här, det vet jag inte. Men jag kan gissa. Kan mycket väl bli så att vi nu ser en formativ period i svensk politik växa fram som innebär att den gamla blockpolitiken håller på att brytas upp. Dels för att hantera en nationell krissituation och dels därför att vi ser ett läge i parlamentet i riksdagen som inte kan hanteras på annat sätt om man ska ha en stark regering än att man går över de gamla blockgränserna. Det där är inte lätt att göra. Vi har inte haft den typen av regering i Sverige sedan 50-talet. Då vi hade en koalition mellan Socialdemokrater och Bondeförbundet. Sen dess har det varit antingen en socialdemokratiskt ledd minoritetsregering eller en borgerlig koalitionsregering. I regel har svenska regeringar varit minoritetsregeringar. Vid något enstaka tillfälle en majoritetsregering. Men minoritetsregeringen får inte bli så liten att minoritetsregeringens förslag inte blir kvar till huvudvoteringen i riksdagens omröstningar. Det där är viktigt att förstå. Det är parlamentarisk finess så att säga. Just nu är vi i det läget att det här troligen håller på att skifta. Och att vi kan komma att få se en regering som bildas över blockgränsen. Jag ledde minoritetsregeringar. Socialdemokratiska minoritetsregeringar. Vi hanterade under den tiden den absolut värsta ekonomiska kris Sverige haft på mycket, mycket länge. Och vi tog oss ur den krisen genom att vi samarbetade över blockgränsen men inte i regeringsställning. Och det samarbetet var i huvudsak med Centerpartiet, det gamla bondeförbundet, som då hade kvar sin gamla karaktär av att vara ett bondeförbund egentligen, men intressefrågor inte minst för landsbygdens del.
Nu har vi en socialdemokratisk miljöpartistisk regering som når ungefär 37-38% av rösterna, inte mer än så. Och det där är, tror jag, en situation som snart kommer att bytas mot någonting annat. Vad det där andra är, det kan man gissa. Men jag kanske ska avstå från det därför att jag ska vara lite försiktig när jag uttalar mig om den så att säga, taktiska dimensionen av svensk politik. Det tillhör inte min uppgift att spekulera omkring sånt. Men en sak är viktigt att förstå. Och det är att regeringsmakten, oavsett i vilket land man är, vinns i regel av det parti eller den gruppering av partier som kan svara på de två frågor som rör människors förhoppningar eller farhågor om framtiden vad gäller nationens inre trygghet och nationens yttre trygghet. Den inre tryggheten, det handlar om ekonomisk utveckling i huvudsak. Arbetslöshet, social rättvisa, den typen av frågor. Klarar man inte som regeringsalternativ att erbjuda en politik som är framtidsinriktad och attraktiv så får man inte, om man inte har detta med sig, regera landet. Vinner du inte kampen i valrörelsen om att du är bäst på att hävda den inre tryggheten i landet, den ekonomiska utvecklingen och framtidstron, ja, då får du inte regera. Det är den ena hörnstolpen, så att säga, den ena stolpen. Den andra stolpen är den yttre tryggheten. Och där har man försvars- och säkerhetspolitiken, utrikespolitiken. Det parti som inte upplevs som seriös vad gäller frågor om utrikespolitik, försvars- och säkerhetspolitik, får inte regera ett land. Det där är viktigt att förstå. Och helst ska du då ha dominansen i båda dessa frågor. Då får du regera. Om det sen räcker till en egen majoritet eller till att locka andra in i någon slags samarbete, snedsträck, koalition, ja, det återstår att se. Men det är de där två frågorna det handlar om. Flyktingfrågan går ju på tvärs med detta. Det är en ny dimension. Jag tror inte att den kommer att avgöra flyktingfrågan, vem som regerar Sverige i framtiden. Jag tror att det som kommer att avgöra det är frågor omkring ekonomisk utveckling och säkerhets- och utrikespolitik. Den andra frågan om flyktingkrisen är mer en fråga som handlar om värderingar som kommer till uttryck på båda sidor om den så kallade blockgränsen. I Sverige går ju ekonomin lite bättre än vad det gör i andra länder. Ska vi också komma ihåg. Det är ganska lätt på så sätt att regera i Sverige idag. Kan jämföra med detta land som vi nu befinner oss i, som ju är ett av världens mest framgångsrikaste länder, rikaste länder, men inte det är lätt att regera. Det är det inte. Och det beror ju väldigt stor utsträckning på att den ekonomiska utvecklingen, även om nivån ligger högt, har börjat på att plana ut och sluttar sakta nedåt. Och det är alltid riktningen på den ekonomiska utvecklingen som avgör stämningsläget. Om det ändå är så att man är rikast i världen, vad spelar det för roll om man känner att det håller på att gå åt fel håll? Det där är en viktig politisk insikt. I Sverige är vi rika, inte riktigt lika rika som i Norge, men det går uppåt. Och det där är viktigt för en sittande regering. Därför att då har man också mer resurser att fördela och mer som man kan tala offensivt om i form av förbättringar och nyheter. Jag tror att det finns en god chans för den svenska regeringen att bli omvald från ett sådant perspektiv. Varför går det bättre för Sverige då än för Europa i övrigt? Ja, jag ska inte jämföra med Norge, för Norge är ett specialfall vad gäller ekonomi. Och det är ni mycket väl medvetna om själva. Jag brukar säga att även om ni är missnöjda, jag har talat mycket Norge ska ni veta. Jag brukar alltid säga vad det än är. Även om ni är missnöjda som sitter här framför mig ikväll så ska ni veta en sak. Att var helst jag står i världen och talar inför en församling av detta slag så skulle de vilja byta med er. Och så är det ju fortfarande, va? Så kom ihåg det för Guds skull. Så är det.
Nej, för Sverige är det en god ekonomisk utveckling som dels en kraftfull exportindustri som är konkurrenskraftig och som är diversifierad. Det är också viktigt. Finns brett. Det andra är att det är välskötta offentliga finanser sedan 20 år tillbaka i Sverige. Med ordning och reda, låg skuldsättning och allt sådant. Det är på plats. Det är viktigt. Men det tredje och kanske viktigaste, det är att Sverige, precis som Norge ska jag säga, har haft en bra befolkningsutveckling. Det där är inte oväsentligt att framhålla. Sverige har haft en bra befolkningsutveckling av två skäl. Dels föder vi många barn. Och det gör vi därför att det går att kombinera arbete och ansvar för familj. En ny, ung, professionell, välutbildad generation klarar av att sätta barn till världen och ändå sköta sina jobb. Det är ohyggligt viktigt när man ser att i många länder så är det en katastrofal utveckling av födelsetalen därför att man tvingar framförallt unga kvinnor att välja mellan hem och en karriär, en yrkeskarriär. Och när man då vet om att på våra universitet och högskolor idag så är det kvinnorna som fullföljer sina utbildningar och tar sin examen, så är det naturligtvis en katastrof om man ordnar familjelivet från samhällets sida på ett sådant sätt att det inte går att kombinera ansvar med barn med en professionell karriär. Unga kvinnor och män vill göra det, och då ska de få göra det också. Det där har vi lyckats med i Sverige, men också i Norge. Sverige, Norge, Frankrike är väl de länder i Europa som har förstått det här bäst. Och vi har betalats för detta i form av barn. Och barn är ohyggligt viktigt i ett samhälle. Och det andra är att vi har haft en omfattande immigration till Sverige. Vi har tagit emot de som vill komma till vårt land och sagt välkomna. Och många gånger har de kommit med en färdig utbildning. Ofta, för att inte säga alltid, har de varit unga. Och inte sällan har de tagits över halva jordklotet som 16-17-åringar och kommit fram och visat att de har en entreprenöriell talang som går utanpå det mesta. Och inte sällan också sen blivit framgångsrika företagare. Så har det sett ut. Sen har vi tagit många människor till vårt land som har behövt stöd, social omvårdnad, hälsovård. Självklart, det har vi aldrig tvekat att göra. Men den här politiken har varit bra för Sverige därför att det har fått vårt land att växa befolkningsmässigt. Och om det finns något som är viktigt för att förstå ekonomi så är det demografi. Lever du i en stat som åldras där det blir allt fler gråhåriga människor och allt färre barn, så kan du vara säker på att då inträffar, ja, det är ett vackert hår du har. Jag önskar att jag hade lika tät kalufs som du, men det har jag inte. Men då inträffar två saker. Dels problem med inhemsk efterfrågan. Svårt att hålla uppe tillväxttalen. Enkelt uttryckt, en 66-åring är ingen drivkraft för inhemsk efterfrågan. Det är 6-åringen som är drivkraften. Och det går till dig själva. Fundera ett ögonblick på när inte pengarna räckte till i livet. Ja, det gör de väl kanske aldrig, men när det var särskilt kritiskt. Ja, det var när barnen var små. Och det fanns hur mycket som helst som de skulle ha. Och allting man lyckades dra ihop gick till att se till så att ungarna fick en bra uppväxt. Och sen var det inte nog med det. När de hade fått kläder och leksaker och böcker och allt sådant, sen skulle man ha en större bil också. Och sen inte sällan en större bostad. Och allt det där, när det är många, många barn som har dessa krav och som har föräldrar som vill ordna det för dem, ja, det driver ekonomisk tillväxt. Men när det är 66-åringarna som dominerar, så kan jag försäkra er att väldigt många av dem säger precis som jag: den här kavajen jag har, den duger i 3 år till. Den är inte mer än 3 år gammal.
Och när samhället domineras av de grupperna, ja, då blir det också brister i den ekonomiska efterfrågan, inhemska efterfrågan. Det där är viktigt. Och stora delar av Europa står inför en sån situation. Egentligen skulle de jubla i Östeuropa och säga välkomna till immigranterna. Därför att tittar man på den demografiska situationen i det gamla Sovjetunionens östeuropeiska delar så är det en förfärande utveckling. Så också i Tyskland. Tyskland har en demografisk utveckling framför sig som innebär att de tappar kanske 20% av sin befolkning på 30 år. Det är lätt att räkna på befolkningsutveckling. Man vet medellivslängd, man vet födelsetal. Sen kan man lätt räkna ut hur många som kommer att leva i en stat och vilken ålderssammansättning som kommer att vara. Immigration och emigration kan så att säga dra den där kalkylen, men inte nämnvärt mycket på kort sikt. På lång sikt, ja. Så Europa behöver sin immigration. Men i åldrande samhällen så inträffar någonting annat. Man blir rädd för det nya. Gå till det område i världen som jag betraktar som det kanske farligaste geopolitiskt med enorma ekonomiska konsekvenser. Gå till Sydkinesiska sjön. Och ni hittar tre stater som gränsar till varandra. Kina, Japan och Sydkorea. Som alla har åldrande befolkningar och alla börjar på att få problem med sin inhemska efterfrågan. Sydkorea är världens snabbast åldrande nation. Nummer två i den ligan är faktiskt Finland, som nu börjar på att se att de stora födelsetalen efter deras dramatiska krigsår på 40-talet, nu kommer de stora födelsetalen som kom därefter, går nu in i pensionsåldrarna. Och där finns ingen immigration att tala om. Åldrande samhällen vänder sig bakåt. Det är också viktigt att förstå. Lyssna på debatten mellan kineser och japaner, sydkoreaner. Handlar väldigt mycket idag om vem som gjorde vad under andra världskriget och krig dessförinnan. Och varför man inte har bett om ursäkt. Och varför man inte har beklagat de övergrepp som gjordes. Bakåt. Och som växer konflikten och motsättningen. I somras hörde jag för första gången samma argument i Europa. Då handlade det om våra grekiska vänner. Det var grekiska politiker som sa att det är inte mer än rätt att Tyskland får betala för våra ekonomiska problem med tanke på den enorma skada de gjorde under andra världskriget. Kan man ju tycka, men det ligger bakom oss. Det är 70 år sedan nu. Och ska det tas fram nu som argument för en kris vi upplever idag, ja, då finns det risk för att Europa, hela Europa vänder sig bakåt och tittar på vems fel var det? Varför blev det så här? Jag vill inte ha ett Europa som vänder sig om. Jag vill inte ha ett Europa som tittar bakåt över axeln. Jag vill ha ett Europa som tittar framåt. Och den enda riktigt påtagliga folkliga processen som driver saker och ting framåt, det är egna och andras ungar, barn. Det är den mest påtagliga kopplingen vi har till framtiden. Och när de blir för få i samhället, ja, då ser vi bakåt. Där har Sverige klarat sig lite bättre, mycket bättre. Och nu har vi en väldigt kraftig befolkningsutveckling. Ibland missar man det här i den politiska debatten. Jag är så pass gammal så att jag kommer ihåg olympiska spelen i Melbourne 1956. Jag ser ut över församlingen att det finns en del andra som också kommer ihåg de spelen, om man säger så. Men då var jag 7 år och då började jag på att föra anteckningar om vilka svenska medaljer som togs. Vilka tider man hade när man sprang hinderlopp och sådana saker. Och så upprördes jag över att Sverige jämfördes med USA och Sovjetunionen. Sverige var 7 miljoner och de var ju 220 miljoner. Det var ju inte schysst, tyckte en 7-åring. Det är sant. Idag kan jag bara konstatera
att det där Sovjetunionen som var 210 miljoner invånare då, skulle jag försöka att summera det idag igen så tvivlar jag på att de kommer upp till 210 miljoner invånare. De är där någonstans fortfarande, mellan 200 och 210. Särskilt illa i gamla Ryssland och en del andra stater, av folkhälsoskäl inte minst. USA däremot, det är inte 220 miljoner invånare, det är 330. Det blev 110 till under den här perioden som jag då kan överblicka medvetet. Hur gick det till egentligen? Ja, det gick ju till på så sätt att man öppnade sina gränser. Man tog emot människor som ville komma dit och jobba. Och de var unga. Och de skaffade barn. Och de byggde samhällen. Och de drev ekonomi. Och de drev inte minst vetenskap och kultur. En rik nation på så sätt. Nu hör vi också USA. En del politiska, mycket märkliga tongångar. Som talar om att man ska bygga en mur mot Mexiko. Och så, kasta ut människor och så. Det är väldigt oamerikanskt förhållningssätt. USA har varit ett öppet land som har växt. Europa borde också vara en öppen kontinent om vi vill växa. Vill vi åldras, ja då ska vi stänga om oss. Och då kommer vi att få åldras, dock icke i fred och i frid, utan hela tiden med den oro som den åldras som inte har unga människor runt omkring sig. Det där är politik när det är som så att säga, mest centralt. Och så kommer de där svåra frågorna. Hur hanterar man då en immigration? Hur hanterar man en modern familjepolitik? Hur gör man det här? Ja, Sverige har gjort det. Norge också. Även Norge har ju haft en immigration som har varit väsentlig. Visserligen väldigt många av den immigrationen har ju varit från Sverige. Visst, men polacker också. Och en del från Afrikas horn dessutom. Så ser det ut. Befolkningstillväxt. Så den där ekonomiska utvecklingen, den tror jag kommer att driva på i en riktning som gör att den svenska regeringen har goda chanser att överleva. Den andra då, utrikes-, försvars- och säkerhetspolitik. Ja, den är ju inte så där väldigt central i regel i den inrikespolitiska debatten. Nu, de senaste åren, har den blivit det. Inte minst efter Rysslands annektering av Krim så har vi i Sverige fått en debatt om skulle det inte vara rätt att också Sverige blev medlemmar i NATO. Och så diskuteras den frågan. Och inte bara i Sverige utan också i Finland har ju den frågan ställts. Så till den milda grad att vi hade en avgående finsk statsminister för inte så länge sedan och dessutom en avgående finsk försvarsminister som båda uttalade sig för under sin ämbetstid för ett finskt NATO-medlemskap. Och är det någonting man inte ska göra? Så är det ju ifrågasätta det egna nationens säkerhetspolitiska linje. Den har man tills man väljer en annan. Det där är viktigt att förstå. Det var mycket märkligt agerande. Men sånt har stämningsläget varit i delar av Europa. Och det har växt en skräck för Ryssland som ryssarna själva har ansvar för till viss del. Men överdrifterna har också varit betydande, måste jag säga. Nu ser vi framför oss en ny situation växa fram vad gäller säkerhetspolitiken. Och det är att det pågår krigsliknande handlingar på Europas kontinent riktat mot de öppna europeiska demokratierna. Vi såg det för någon vecka sedan i Paris. Jag har sett det när man har attackerat både synagogor och kyrkor och fredliga demonstrationer och flygplan. Ett omfattande mördande organiserat av väsentliga militära krafter som driver en krigsliknande verksamhet som ser helt annorlunda ut än vad vi har varit beredda på och förberedda för.
Det där kan driva fram, tror jag, och måste driva fram en ny säkerhetspolitisk diskussion i Europa. Vi har allt att vinna på i Europa. Att hitta ett samarbete med Ryssland i kampen mot IS. Vi har allt att vinna på att amerikaner, ryssar och EU gör gemensam sak. Det är en utomordentligt besvärlig strategisk fråga hur den kampen och hur det kriget, enkelt uttryckt, ska föras. Det är lätt att trumpeta ut att man ska gå till offensiv och attack. Det är lätt att starta sådant. Hur ska det avslutas? Hur ska det fullföljas? Det är svårare att svara på. Det är en ny situation. Och jag skulle tro att den europeiska debatten nu kantrar över från att ha varit en debatt som har handlat om konflikter med Ryssland till istället handla om hur ska Europa gemensamt med Ryssland försvara sig mot IS. Och då kommer vi plötsligt att titta på stater som vi har räknat bort ur den här, ska vi säga, storpolitiska alliansen, den här storpolitiska maktspelet. En sån stat som Turkiet blir ohyggligt viktigt. Senaste 10 åren så har ju vårt umgänge med Turkiet från Europas sida i huvudsak varit en stenhård kritik av de turkiska angreppen på mänskliga rättigheter och yttrandefrihet. Jag säger inte att det är fel, men en sak är alldeles uppenbart. Vi klarar inte att hantera den situation som nu växer fram om vi dessutom ska ha en konflikt med Turkiet. Iran, en annan sån här stat som också har varit väldigt kritiserad med rätta. Nu har vi fått avtalet om kärnvapenrustningarna och kärnvapenanläggningarna och kärnenergianläggningarna. Det som tecknades för några månader sedan. Ett första steg, om man vill vara hoppfull, i en riktning där Iran går in i ett mer sansat umgänge med sina grannar och med världen i övrigt. Utbyte mot de sanktioner som avvecklas. Vi får se om det kommer att fungera. I så fall så kommer Iran att vara en av de absolut viktigaste aktörerna när det kommer att handla om hur man ska hantera utvecklingen i den delen av världen. Iran, en gammal stat. Iran, en stat med historia. Med medelklass och universitet. En stat med ett ledarskap som de sista 50 åren har väckt allt annat än respekt. Kan de komma tillbaka till ett umgänge med Europa, med USA, ja, då har vi en möjlighet att bygga allianser i den delen av världen som just nu annars mest präglas av sönderfall. Och det är Syrien står som det yttersta uttrycket för den kollaps som betecknas av när gamla härskare förlorar sitt folkliga stöd och slåss för det som är kvar med den vapenmakt som har byggts upp. Hur hanterar man en sån avveckling? Vad har vi lärt från Irak? Vad har vi lärt från Libyen? Vad har vi lärt från andra delar av den typen av utveckling? Så försvars- och säkerhetspolitik är för en svensk regering mycket mer komplicerat än en fråga om NATO-medlemskap. NATO-medlemskapet är en enkel fråga. Det är ja eller nej. För min del så är det nej. Vår alliansfrihet har tjänat oss väl. Och jag har ingen anledning att medverka att vi ska byta den säkerhetspolitiken mot en annan som vi inte vet hur den fungerar. I över 200 år har Sverige varit utanför krig och vi har också varit alliansfria. Sen har vi det nära samarbetet med Finland. Och Finland har naturligtvis en mycket svårare säkerhetspolitisk situation än något annat land i Europa. Den finske förre försvarsministern Paasio, eller man var utrikesminister, Pertti Paasio, fick frågan i Newsweek apropå den ryska grannen. Hur känns det, sa man, att ha en
1300 kilometer lång gräns med Ryssland. Och då väntade Passio ett tag och så sa han: det hade varit mycket värre att inte ha den gränsen. Och så är det naturligtvis. Där finns gränsen. Och finnarna har att agera på ett utomordentligt ansvarsfullt sätt, och det gör de. Och har varit framgångsrika i sin samexistens med Ryssland inom den europeiska unionens ram. De är skickliga utrikespolitiskt. Och vi ska naturligtvis inte i Sverige agera på ett sådant sätt att vi sätter våra finska vänner i trångmål. Utan för vår del är det tydlighet som gäller. Jag ser inget motiv för att vi ska byta vår alliansfrihet mot någonting annat. Sen innebär det att vi ändå är öppna, självklart, för ett samarbete med våra vänner inom NATO, men inte en allians. Det är säkerhetspolitiken. Den som hanterar den på ett sätt som folkdjupet accepterar och respekterar och känner sig trygg med, den får också regera ett land. Det gäller i Sverige och det gäller i andra ställen av världen. Sen kan det vara många små frågor, eller andra typer av frågor, så kanske jag ska säga, som kan spela in. Men det är de här två stora, och jag vet inget exempel på en regering som har blivit vald eller omvald som inte har haft tolkningsföreträdet i sitt land vad gäller ekonomisk politik och utveckling och säkerhetspolitisk bedömning och utveckling. Det är kärnan i, så att säga, det politiska mandatet. Har du där, sen kan du pröva hur långt du kan gå. Sociala frågor. Du kan pröva hur långt du kan gå i klimatfrågan. Du kan vara visionär, du kan vara radikal, du kan vara djärv. Det får du vara om det är så att människor litar på att du driver en politik som gör att ekonomin utvecklas och att landet är säkert. För min del tror jag att det som nu ligger framför mycket väl kan vara en period som blir väldigt, väldigt stökig. Därför att det här vi har talat om ikväll, flyktingkrisen, är väldigt mycket om EUs inre arbete och reform. Till det här problemet som EU nu har med de öppna gränserna ska också läggas det andra stora projektet som EU har bedrivit, euron. Som ju också är satt under press, men som har blivit så framgångsrikt att det är väl 18-19 stater som nu har valutan. Och där finns liksom ingen väg tillbaka. Däremot är ju euron inte ett färdigt projekt. Och hur ska ett skadeskjutet EU med flyktingkrisen som ett öppet sår, hur ska man mobilisera politisk kraft stort nog för att fullfölja europrojektet? Euron handlar ju nu om ena sidan av den ekonomiska politiken, penningpolitiken kan man säga. En gemensam centralbank och valuta som finns i Europa. Men den andra sidan, fiscal policy, finanspolitiken, är ju inte europeisk eller ens europeisk samordnad. Det finns de så kallade konvergenskriterierna som ska råda bot på det, men de har inte fungerat. EU saknar, enkelt uttryckt, de gemensamma egna resurser som behövs för att försvara en valuta. Jämför återigen med amerikanska federationen. Nu är inte EU en federation, kan du säga. Nej, det är det inte. Men man har en gemensam valuta. Och har man en gemensam valuta som av och till utsätts för attacker, spekulationer på marknaden, så kan man inte sätta sig ner i Europeiska rådet och titta runt omkring bordet och säga som en Röda korskommitté: har ni några pengar att donera? Kan ni avstå från några pengar? Då måste man ha egna resurser att sätta in och hålla emot. Och det där tror jag kommer att driva fram någon typ av europeisk skatt. Och då svär man i kyrkan när man säger det. För då har ju unionen verkligen börjat få att byta karaktär. Men jag tror det kommer. Och det kommer i nästa svåra krisläge, så kommer detta att man måste ha egna resurser för att försvara valutan. Annars är man helt utlämnad till spekulanterna. Och det är två kandidater jag ser till den här egna skatten. Det ena är VAT,
alltså omsättningsskatten, och det andra är company taxes, alltså företagsbeskattning. Och på de områdena, båda två som om en händelse, har pågått ett intensivt harmoniseringsarbete i Europa. Så att det är samma principer som gäller för uttag av företagsskatter eller för VAT, alltså omsättningsskatt. Jag tror att det blir så att den första procenten av omsättningsskatten, den går till EU. Om Sverige sen vill lägga på 24% till och ta hem det till Sverige, så är det vårt beslut, det får vi göra. Och likadant med company taxes på samma sätt. Det där är okontroversiellt, skulle jag vilja påstå, i de länder som idag har euron. Men det är en omöjlighet för andra stater som är medlemmar i EU men som inte har euron. En sådan stat heter Storbritannien. Och jag har svårt att se att Storbritannien kommer att kunna acceptera någon slags gemensam europeisk skatt. Vi får se vad som nu händer med omförhandlingen av det brittiska medlemskapet. Det brev som Cameron skickade här för några, ja, det var snart 2 veckor sedan, till Tusk, Europeiska rådets ordförande, var ju ett brev som inte innehöll krav inför den brittiska omförhandlingen som var av sådan slag att det inte går att hantera. Det var inga hårda krav britterna ställde. Och varför gjorde de inte det då? Ja, av det enkla skälet att om britterna går för långt och pressar EU för hårt i en omförhandling, ja, då kommer ju snart Polen att kräva motsvarande fördelar. Och om Polen får det, så kommer ju andra att följa efter. Och så bryter man upp det hela. Det är britterna väl medvetna om. Å andra sidan, Cameron har ju lovat en folkomröstning. Och folkomröstningar, det vet både Sverige och Norge, det är inte lätt att hantera. Särskilt inte i Europafrågor. Och om man har lovat en folkomröstning efter att ha omförhandlat villkoren, och villkoren inte blir särskilt annorlunda än vad de är idag, då blir folkomröstningen svårförutsägbar. Den här osäkerheten, att EU måste fortsätta att integrera för att klara europrojektet, och samtidigt en av de stora medlemsstaterna som har försatt sig i ett läge då dess befolkning har getts chansen att säga nej till medlemskapet. Det kan ge en mycket dramatisk period framför oss i EU. En period som nog EU skulle behöva för att diskutera andra saker än just detta. Vad har jag sagt till er? Jo, 1. Flyktingkrisen är exceptionell. 2. Sverige är hårdare engagerat i den frågan än något annat EU-land. Finns ingen jämförelse. 3. Roten till krisen är inte så lite. Intern europeisk unionsk oreda. 4. Den svenska inrikespolitiska kartan håller på att ritas om. 5. Den svenska regeringens ställning, som är svagt parlamentarisk, är ändå starkt i sak därför att ekonomin går riktigt bra. 6. Den svenska regeringens förutsättningar att bli omvald står och faller också med hur man hanterar frågan om säkerhets- och försvarspolitik. 7. Jag har också sagt till er att Europaunionen står i ett formativt skede där europrojektet måste fullföljas och där man samtidigt måste rädda britterna kvar inom unionens ram. Cirkelns kvadratur, skulle man kunna säga. 8. Mer än så har inte jag att säga er ikväll. Tack för att ni har lyssnat. Ja, tack.